Jag heter Daniel Svärd och jag sitter här med Per H. Börjesson från Spiltan, investmentbolaget. Tackar. Du är en mångfacetterad man. Ja, det är så när man tycker det är mycket roligt. Det är ju svårt att vara fokuserad. Ja, men du är fokuserad på livet. Du har många delar. Du har många bolag i ditt investmentbolag. Du har lagt till ett nu på senare tid som med läromedel för att ge nästa generation digitala läromedel. Ja, just det. Det är ett bolag vi investerar i. Det är Digilär som just har kompletta årskurser 7-9 och 1-2-3 på gymnasiet. Alla de här obligatoriska ämnena. Och då gäller det att man ersätter vanliga böcker med digitala läromedel istället. Ja. Och från början, din pappa, han var specerihandlare. Just det. Från början. Lanthandlare får man säga. Lanthandlare. Men sen tog förändringens vindar även där. Just det, han var lanthandlare och startade i Hyssna mellan Skene och Göteborg och på Västergötland. Och sen fortsatte han med att bli bilhandlare då 1955 och flyttade till Alingsås och sälja folk från Audi och Scania lastbilar. Mm. Och det blev ett stort bolag, Börjessons bil. Just det, det var mina, jag har två äldre bröder som tagit över som boningom och de har ju då två söner där som är aktiva. Så det är ett familjeföretag som har vuxit. Så vi håller på med Scania i norra Skåne och i personbilar i Alingsås och Ängelholm. Men du äger en tredjedel fortfarande av? Nej, en sjättedel längre. En sjättedel. Ja. Och hur mycket omsätter Börjesson? Ja, ungefär 1,2 miljarder. Mm. Otroligt. Det blir många lastbilar, många, det är Audi, det är... Volkswagen, Seat, Skoda. Mm. Så där har vi även Agnitech båtar och vi säljer fyrhjulingar, en av de största återkännerna. Och fyrhjulingar i Sverige också, i Alingsås har vi en duktig kille som jobbar med det. Men själv så gick du in på industriell ekonomi. Just det. Vad var det som lockade dig där? Ja, det var väl kombinationen. Alltså, det var ju första linjen som startades i Linköping då, i början på 70-talet. Och då sökte jag mig dit och det var väl att man ville göra något annorlunda. Det var spännande med matematik och ekonomi var jag lite intresserad av. Det kombination då. Det lockar ju faktiskt många entreprenörstyper. Liksom. Mm. Ja, de flesta som läste vidare till civilingenjör i Alingsås där jag växte upp. De åkte till Chalmers, jag var den enda som åkte till Linköping. Så det var, och det, jag visade sig att både linjen och de här mina gamla kompisar var framgångsrika. Och nu har man ju startat även på, jag tror både Lund och Chalmers och Göteborg har man det här industriell ekonomi som en kombination av ekonomi och teknik. Vad hade du för drömmar då som liten pojke? Vad har du för drömmar idag, Per? Ja, det vet jag inte. Jag kommer inte riktigt ihåg vad jag drömde om så. Jag hade inga sådär, man har inte haft sådär klar målsättning utan det är, man råkar göra det och så det har gått hyfsat bra nu. Men nu är det ju mer att fortsätta med att bygga Spilta. Så jag tycker det är kul att fortsätta driva det. Så jag har inga andra planer på att göra något annat. Nu är ju det en viktig del av mitt liv. Men sen har man ju... Du är familj och tre barn och sådär så också är det viktigt att man tänker på det. Men annars i yrkesverksamheten är det ju Spilta som jag brinner för. Och efter Linköping då tog du resan västerut mot Amerika. Ja, just det. En MBA. Ja, just det. I New York. En amerikansk ekonomisk examen, just det. Hur var det? Ja, det var ju det var inte heller en sån där klar idé utan det var mer att man tyckte det var så roligt att studera och då kan man inte läsa vidare i Sverige utan det var min drivkraft och det var spännande att läsa vidare så jag hade inte klart och sen visade sig att det var ju en otroligt fin skola och vad som chockerade det var ju kanske inte att undervisa. Vi hade ju engelska böcker i Linköping och hade samma typ av böcker men det som chockerade det var just hur otroligt ambitiösa amerikanerna var. Mm. Sen var det många utlänningar som var trevliga men det var den stora chocken då att, och klart nu har det förändrats i Sverige. Nu är ju elever, det är tuffare i Sverige, man måste vara duktiga men på 70-talet och då var det liksom en sport att läsa så lite som möjligt för att klara sig och det därför var det och sen blev man väl så det drog man med lite grann att man blev försökt göra bättre ifrån sig då men jag var ingen sån här superstudent precis i USA. Stenbeck han stack också västerut och ja, just det. Tog en MBA. Ja. Du kan du rekommendera ungdomar idag vad skulle du ge för utbildningsråd till dem?
Fast han hade väl lite lättare. Han hade inte han en stol där på Morgan Stanley som hans pappa hade fixat? Jo, det var reserverat och klart. Så han behövde inte plugga så mycket. Han hade med sig hunden in på lektionen. Jo, det är klart att man, det säger min gamla far, brukar säga det, att man kan aldrig, när man lär sig någonting kan man aldrig ta från sig kunskap, så att säga. Men det är klart att för min del, nu har jag för sig det också kanske ändrats, men vad har jag haft för nytta av det? Eller nu är jag så fokuserad på Sverige, så att säga. Men liksom, om du ska ha en internationell karriär och då, om jag var nervös för att åka till Stockholm och börja jobba då efter Linköping, nu hade jag liksom, ska jag börja på bank i Chicago eller ska jag börja på någonting i bolag i Tyskland eller ska flytta tillbaka till Sverige eller nu blir det Ericsson då som jag börjar på som en svensk bolag fast i USA då, så att möjligheten öppnar sig för ditt första jobb, men man ska ju ha den typen av ambitioner, tycker jag, för att åka utomlands, för att själva, alltså utbildning eller undervis i sig, utan det är väl kontakter och den, ja, och den styrkan du får. Men sen är klart att ju längre utbildning du har, desto, jag brukar ju skämta och säga det, att som att man har studerat så många år som jag har gjort, så brukar jag säga det, att om man inte begriper någonting, då behöver jag inte oroa mig för det, för det är ingen annan som begriper det heller. Ja. Så det ger ju styrka vad du än har utbildat, att du har en utbildning, att du känner att du det är vissa saker att du förstår, men det är många andra som inte förstår det heller. Du gick in på Ericsson, du jobbade med marknadsföring i USA. Ja, just det. Vad var det du gjorde där? Ja, det var ju, dels var det lite sån här, ta fram material om konkurrensmaterial om olika telefonväxlar, och sen halkade jag in upp PR och jobbade med alla Ericsson-produkter utan kablar och var lite marknadschef, kan man säga då. Mm. Och sen for du hem igen? Ja, just det. Dels hade jag ju kontakt med, ja, jag hade ju familjeföretaget då med Börjessons bil, och dels hade ju ganska mycket svenskar som kom hälsa på, och dels var det ju naturligt att åka tillbaka och hälsa på folk. Så jag hade ju regelbunden kontakt med Sverige, kan man säga, och det gjorde ju att det var ganska lätt att flytta tillbaka. Och sen var ju mitt gamla kompisgäng från Linköping, de bodde ju i Stockholm allihop, så det var bara att rida tillbaka klockan 6 år, så hade jag ett liksom umgänge och de var ju fortfarande singel och hade ganska kul, så det var ett antal år där på 80-tal som jag trodde jag skulle missa då, tack vare jag upplevde USA istället. Mm. Det glada 80-talet. Det kan man säga. Och då var du konsult? Ja, just det, på ett bolag som heter CEA då, som var företagskonsult, kan man säga. Och vad var det du jobbade med för företag där? Ja, det var, jag var med och startade en finsk bank i Sverige. Det var ju, man släppte ju bankregler fri. Jag gjorde studier av isolerbranschen i Sverige, men det var ju Rockwool och Guldfiber som stora aktörer. Jag jobbade lite här med Alfa Laval och med olika bolag. Så det var ju, tycker jag, fantastiskt lärande faktiskt, att vara konsult, att kunna hjälpa ett företag, eller man pratar med de anställda, man pratar om kollegor i branschen och man pratar om kunder, så kan man faktiskt på ganska kort tid tillföra någonting om man gör ett ordentligt jobb. Och att alla är lite mer eller mindre hemmablinda, man har varit hela sitt liv i en bransch, då kan man faktiskt komma med nya ögon och tillföra någonting. Det tycker jag var det stora, mest spännande, att vara konsult. Mm. Och under tiden där, då startade ni en aktiesparklubb. Just det, när jag flyttade hem från USA, jag bodde hos en kompis i Birkastan i Stockholm, och då tyckte vi, ska vi inte samla vårt kompisgäng från Linköping, så vi var 20 stycken som bildade först en premieklubb, och sen när det gick så otroligt bra då första året, så då tyckte vi var riktiga proffs, och startade Investment AB Spiltan 1986. Ja, 86. Vad hände sen? Ja, när det gällde min egen karriär, så då hoppade jag av konsultfirman. Jag tyckte att för att hjälpa andra, vi ska jobba med vår egen. Så då var jag 3-4 år jobbade med bilfirman och lite övergripande. Och så bytte jag med bror lite grann, var vd i Alingsås och testade det då. Men sen blev det tuffa tider då, bara på 90-talet i bilbranschen. Då blev jag egen konsult och jobbade lite grann med fastigheter. Och så 97 då körde jag igång och tog den här gamla aktieklubben som hade varit en liten fritidssysselsättning, kan man säga. Köpte och sålt aktier som inte hade gått ibland bra och ibland mindre bra. Va? Och då började jag jobba heltid med Spiltan, och 1997 var det. Mm. Och då, vad hade ni, bara börsinvesteringar då, eller vad hade ni då?
När vi hade då gått in i en fond som investerade i onoterade på 90-talet, och då var faktiskt idén att hur kommer man som privatperson åt onoterade aktier? Alltså noterade aktier kan du köpa på börsen. Mm. Vi hade köpt en fond då, en av de första riskkapitalfonderna, och då var tanken att sprida den. Men sen kom ju Kuwaitkrisen och det var dåliga tider, så då fick vi behålla den i egna böcker i familjen så att säga. Och det gick otroligt bra, och de pengarna i sin tur kunde jag ju säga att jag satsade i Spiltan då, 1997, när den här fondförvaltaren Procurity så kommer nästa fond. Mm. Så det var, och sen hade vi, så det var ju först var det indirekta investeringar då första vi gjorde, och sen kom vi på ganska snart att de tar ganska mycket pengar de här. De här 2 and 20% guys säger ju Buffett till exempel. Ja. Och då börjar vi saminvestera med affärsänglar, och sen börjar vi då göra egna investeringar i onoterade bolag. Fast då hade vi också lärt oss där 99 eller början på 2000-talet att allting tar längre tid och kostar mer pengar när det gäller framförallt tidiga faser. De hade inga kassaflöden då, de här första? Nej, det var ju att man kom med en sån här overhead-presentation och briljant idé, och nu ska vi förändra världen. Och så fick de, vi gjorde inte så många, men många andra som gjorde otroliga dyra investeringar och förlorade alla pengarna. Men vi var ju lite försiktiga. Och sen hade vi då lärt känna min favorit Warren Buffett här. Också då 96 kom den här första biografin där jag läste om honom och tyckte att det här är rätt att göra. Så vi hade den strategin när det gällde noterade aktier, men så gjorde vi lite misstag då på de onoterade. Men sen, ja, drygt 10 år tillbaka så håller vi även på med lönsamma onoterade bolag kan man säga. Minoritetsposter i lönsamma onoterade bolag med entreprenörer som är duktiga i spiten. Hur kunde du implementera hans strategier, Warren Buffetts strategier, på den noterade delen då? Sen 97 och framåt. Vad har du gjort? Ja, liksom, det är ju liksom, det är ju egentligen enkla principer. Alltså köpa, behålla stabila bolag, lönsamma, som har ärliga människor som ägare, och köpa och vara långsiktig i de bolagen. Så att det svåra är ju liksom att ha karaktär och följa de här principerna. Det finns ju hela tiden sådana bolag som man kunde köpa, och vi köpte kanske lite mindre bolag då som vi tyckte var hyfsat lågt värderade, och det gäller att köpa vid rätt tillfälle också, och det lyckas vi då, och i relation till dem onoterade bolag, när du satsar på ett nytt bolag, så är det alltid, så har man alltid tendens att det kommer en entusiastisk entreprenör och ska förändra världen när det gör något nytt, och då tycker man, är det här, om man satsar 2 miljoner, ska man få 50% av bolaget eller ska man få 5% av bolaget? Och då säger jag antingen att det är värt 20 miljoner här, jag har jobbat med det i 5 år och jag satsar massor med pengar och andra, och då får du 10% och du satsar 2 miljoner. Men egentligen, i relation till den risk du tar att investera i bolag, kanske du borde ha 50%. Mm. Och så där har man hela tiden en tendens att investera för dyrt. Alltså man får för liten andel av bolag i relation till den risk man tar. Om man ska köpa små bolag, vad ska man tänka på om man ska köpa något litet bolag? Jag skulle säga att man ska undvika att göra, utan om man är privatperson och då ska man inte köpa sådana här, det kommer en pamflett i någon tidning att du något billigt bolag för 4 kronor, det är för högt värderat och man säljer ut det för billigt, utan då ska man köpa stora bolag. Utan om man ska hålla på med det, då ska man ju vara liksom affärsängel, om man ska ha liksom, om du ska satsa 100 000 kronor i ett onoterat bolag som förlorar pengar, då måste du liksom ha, du vill riska att du blir utspärd, pengarna tar slut, då måste du ha 100 000 kronor till, så då kanske du kanske ska ha 1 miljon dedikerat till onoterat, och det kanske ska vara 10% av din portfölj, så du kanske ska ha 10 miljoner i likvida tillgångar i börsaktier innan du börjar investera 1 miljon i onoterat. Det är min rekommendation. Så att sen kan man ju satsa, om man tycker det är kul att man känner någon kompis som jobbar och eller någon granne som jag ska satsa 10 000 kronor där så att säga. Men ofta är det ju att de är, även om man känner någon väl, så har de en tendens att de tycker att deras bolag är för mycket värt i relation till och det finns inget som, vad som är rätt och fel. Blir det här en ny Facebook, eller blir det något nytt Skype, eller går det i konkurs om 3 år? Det går, liksom, om man ska köpa något tråkigt bolag, någon liten väganläggningsföretag, eller man kanske rörmokare och köper ett rörmokeriföretag, vad ska man tänka på där när man köper ett helt bolag?
Ja, det ska ju skötas allting. Det är ju inte många som är självspelande piano så att säga. Om man, om man köper en del av ett bolag som någon annan driver, då är det ju här med likviditet. Det är ju nackdelen med onoterade bolag att de är illikvida. Liksom, om du har en huvudägare som äger 80%, du äger 20%, då kommer du aldrig ur det där, va? Det är väl nackdelen med det. Men annars finns det ju ingen som säger att onoterade bolag är ju, kan ju vara lönsamma och tjäna pengar och vara lika bra som ett noterat bolag. Men det är just den här likviditetsrisken som är viktig att tänka på. Hur ser en vanlig dag ut för dig då? Du är ute och promenerar på morgonen. Ja, morgonpromenad är ju bra innan man ska duscha där och lite gymnastikprogram brukar jag hålla mig i formen. Annars är ju den, det är ju fördelen när jag håller ju på med, jag håller ju föredrag om ekonomi och våra Buffett och jag håller ju på med lite, vi har en portfölj av lite halvlikvida aktier på alternativ aktiemarknad som jag sköter. Men den stora utmaningen är att hitta nya onoterade bolag, så det försöker jag lägga en hel del tid på. Men hur gör du det då? Ja, dels hörde ju folk av sig då från våra aktieägare eller som känner oss på något sätt eller något gammalt av våra portföljbolag. Är ju en viktig, några hittar oss på nätet att de känner till Spiltan och läst någon artikel i Dagens Industri kanske att vi gjort investeringar, att vi köper och behåller vi långsiktigt. Och så i några fall har vi skickat ut brev då till bolag som ser spännande ut. Liksom, hör av dem om ni vill ha någon ny ägare. Så att, men vi brukar skämta om det så att den ena dagen är inte den andra lik på Spiltan. Vi håller på med så mycket olika saker så det är ingen sån där tristess. Så. Och sen är det mycket mejl. Folk som ringer och frågar eller skickar mejl och frågar om dittan och dattan och vill ha råd om både det och annat. Och då försöker man ju vara snäll och svara på det givetvis. Så att det, är ju det tar ju mycket tid och mycket kommunikation om man bokar in möten och sådär så att och kommunicera med det. Så det tar mycket tid. Och sen är jag aktiv på Twitter och skickar ut mejl på det ibland och skriver debattinlägg. Och så har du har varit otroligt aktiv i debatten. Du, som liten oberoende spelare så har du fått mycket medieplats i Dagens Industri och andra ställen. Ja, jag har ju varit, tyckte jag varit, jag hade väl visioner från början och det var tack vare att jag jobbade med just PR på Ericsson i början på 80-talet. Då lärde jag mig det att det är liksom ingen slump när du läser någonting i tid utan det är, ja, vissa saker måste de skriva med sin, det är inte så mycket uppsökande journalist utan det är någon som har tipsat eller någon idé och där har jag ju, hade vi av visioner från början när jag startade då, helt enkelt med Spiltan att det här skulle bli något större och inte bara en liten aktieklubb utan därför har jag ju försökt få publicitet. Av våra trevliga årsstämmer och när vi gör en affär och försöker liksom och jobba på det så jag får publicitet på det så är vi inte så stora. Och sen har vi startat ett fondbolag då och där är ju hela svenska folket, alla PPM-fonder och andra, det är ju målgrupp och sådär. Försöker jag vara ute i debatten och hålla några, jag har debatterat robothandel som jag inte gillar och 3-12-regler och om sparande allmänt och pensioner. Och du har inte bara köpt bolag utan du har också startat fondbolag. Du har startat en handelsplats för aktier. Ja, just det. Ja, och det är ju samma, det är ju samma lärdom igen. Att allting tar längre tid och kostar mer pengar. Som vi har lärt oss då 2001-2002 när många bolag. Men ändå så tyckte vi att det här med fondidéerna, det var ju att när jag samlade in pengar till Spiltan 97 då konstaterade jag, kan det verkligen stämma att banker och försäkringsbolag tar 2-4% varje år utan skapat mervärde som med ränta på ränta gör att man förlorar 50% eller 80% av slutresultatet. Och det gjorde ju att jag började skriva debattinlägg och så kom det en aktieägare och tyckte vi skulle starta ett fondbolag och det gjorde vi och sen hade vi väl det. Gick ju bra då att börja, men sen har vi ju fått stoppa in pengar ett antal gånger. Framförallt då 2008 när börsen gick ner i kraft. Då var det inte så kul att ha fondbolag. De minskade volymerna och intäkterna varje dag så att säga. Men sen har det blivit en stor framgång och vi har ju varit framgångsrik och slagit index och startat indexlikande fonder. Och vi startade en räntefond då 2007 som är billigast och bäst. Och där har vi nu, så fondbolaget har väl 15 miljarder de förvaltar då. Så det har varit jätteframgångsrikt. Men ändå är det liksom 0,3% av totala sparmarknaden. Så vi är liksom inte. Men det visar ju att vi har säkert fått stoppa in pengar 3-4 gånger i det. Så att det är ofta en ökenvandring innan man lyckas. Och det här alternativa aktiemarknaden som vi startat, det är ju fortfarande inte sådär. Ja, det har gått bra några år och lite sämre några år. Men där går vi nu ihop med ett annat koncept.
inom crowdfunding. Där vi ska börja med att få många att satsa pengar i onoterade bolag. Så det ska vi spännande att se att det är en ny utveckling och det. Om man ser på ett annat investmentbolag, Indutrade, som köper upp onoterade bolag. Då har man något som kallas multipel expansion. Att man köper upp dem till P-tal kanske 5, 6, 7, 8. Och sen på börsen så är Indutrade värd 14 kanske i P-tal. Eller? Ja, just det. Det verkar vara en magisk formel, det här med att alkemisten som gör guld, men det verkar vara en guldformel. Ja, men det stämmer ju att det förekommer ju även inom exempel vårdsektorn, att man köper läkarmottagningar eller vård för någon privat som har startat, så får de 5 gånger vinsten och sen för det resten till 10 eller 15 gånger vinsten på börsen. Så att det håller ju inte riktigt på, men det måste man ju ha ganska mycket kapitalresurser för att kunna köpa bolag, så att säga. Det är ju i Spiltas modell att vi köper minoritetsposter, så vi har inte riktigt kontroll på kassaflödena från de här bolagen. Mm. Det är ju följden när du köper hela dina bolag. Men utmaningen är då att hur får du kvar det här entreprenörskapet bland de här du köper, så inte den här vinsten som du köpte att den försvinner. Det finns ju många exempel på det också, så det är ju baksidan att det är ju våra modeller att entreprenören äger 70%. Då om vi väljer rätt entreprenör som är motiverad, då får vi med våra 30% och åker vi med på den fina resan och hjälper entreprenören. Om du köper helägda bolag, ja, då måste du ha något system så att de här entreprenörerna som driver det här bolaget, du har någon central resurs som går in och driver dem, eller att du har en motivation så att de fortsätter att generera vinsterna. Mm. Så det är ju många som har misslyckats med det också. Om du ska ge 3 råd till unga människor idag som vill starta företag, eller som vill få ett liv i finansbranschen, vad skulle du ge dem för råd? Liksom att... Ja, det är väl... brukar säga det när man ser på Spiltna Fonder har vi anställt folk, att det är ju liksom söka sig till rätt bolag och rätt... chef, så att säga, och liksom och vara aktiv, vara proaktiv, inte svara på annonser liksom, utan vad är det du vill jobba och vad är det du är intresserad av, och det, liksom, man lägger ju mycket tid på sitt jobb. Mm. Så att det här med arbete är ju en viktig del av hur man mår, att man är lycklig, då ska man ju ha ett jobb man trivs med. Så, och det, sen vad det är, det får ju varje individ avgöra, och sen det här med att man har kärlek, att man har familj och att man har relationer som fungerar. Det är väl de 2 viktigaste sakerna. Jag sa till och med Freud, för lycklig och kärlek och arbete, så att säga. Så det är väl, och då är ju arbete en viktig del av ens liv, och då gäller det att hitta rätt arbete. Och i specifikt finansbranschen är det ju svårt, för det är ju enorma trögheter, så det är inte så lätt. Mm. Liksom det kommer ju folk att höra, jag vill starta fondbolag eller jag vill starta en egen fond, och liksom, det är många som är kallade, men det, när det gäller att starta en fond så är det otroligt svårt, för att det krävs så mycket. Som vi gjorde då 2002, då startade vi med liksom 10 miljoner, det går inte längre, utan du måste ha flera 100 miljoner då, för att starta en fond, i och med att det är så mycket regelkrav. Och sen är det otroliga trögheter att folk inte, ja, man har sin bank och man gör som man alltid har gjort, va? Så att det är nog inte så lätt, utan då är det väl att göra lite grann som jag då, kanske starta som en privat aktieklubb, eller det kan man göra i ett vanligt svenskt AB till exempel. Och där har vi en styrelseledamot i Spiltan som har börjat, och han har ett jobb, men han har startat ett litet bolag som heter Berkway, där han tagit in några kompisar och Spiltan och vårt nätverk, så han förvaltar ju, gör lite minispiltan så att säga, han köper onoterade bolag och börsaktier, så det är väl modellen då att man bygger upp en liten egen förmögenhet och sen tar in sina kompisar, och sen kan man bygga vidare på det och gör det lite grann successivt. Så tar det ju tid då, men det kan ju vara en intressant modell. Du, om du skulle bjuda 2 personer på middag ikväll, valfria män eller kvinnor från jordklotet? Ja, det var ju klart givetvis Warren Buffett då. Det blir ju som är min favorit. Det kostar ju då 2,4 miljoner dollar som går till välgörenhet om man ska köpa en lunch med honom. Så det där skulle ju vara första valet då, om man kom undan och betala 2,4 miljoner dollar. Ja. Så att, ja, för övrigt... Ja, det kan vara lite... Hans kompis Charlie Munger ska vara intressant, men nästan, alltså, var mest intresserad av Warren Buffett.
Men ska man ta mer? Det kunde väl vara påverkan av politiker kanske, att de ska bli mer företagsamma och mer så våran statsminister kanske vore trevligt att ha prosten med och försöka förklara honom att de pratar, alla politiker tycker jag pratar om företagsamhet och hur vi ska få bättre företag, men ser vi att de gör det i praktiken, det brukar ju vara lite svårt, så det kan vara en bra person kanske. Vad har du för andra passioner i livet, Per? Ja, jag är ju, jag har mina promenader och jag har min familj då, och lite skidåkning och jag då framförallt utför och annars tycker jag om att läsa, lyssna på Sommar är ju en favorit också nu på sommaren. Och har ju kul nu med de här nya, alla de här poddarna man kan lyssna på olika som jag tycker är spännande. Men sen är det ju Spiltan och det här med ekonomi och med sparande som jag lägger ju en del av min, det är både, det går i ett så att säga, jag ser ju inte det här med jobb. Jag tycker jag jobbar hela tiden, jag har fritid hela tiden, jag ser ingen stor skillnad på det, va? Så att jag läser ju ekonomiböcker och, men även andra romaner och annat också, va? Men läser en del och lyssnar på radio och går ut med hunden. Om jag skulle skriva en biografi om dig då, vad skulle vara det mest spännande kapitlet? Ja, det mest roliga, det är ju faktiskt, det är väl den här Spiltan, att gå från en liten aktieklubb med 40 000 kronor till det vi har skapat. Det är väl en unik, om man pratar om storytelling inom reklambranschen, då har vi ju en story som till och med satt då, så det är ju en ganska fascinerande story att man kan lyckas, och det gör ju att vi också fått mycket uppmärksamhet tack vare att vi har en kul historia att berätta. Och den historien, de här små bolagen, du har ett bolag som utvecklar spel. Ja, det är det största, Spiltan. Värdemässigt så står ju dataspelsbolaget Paradox för nästan 60% av våra substansvärde. Men det är ju ett bolag som har gått fantastiskt bra. De har lanserat spel här i mars nu som håller på med att bygga städer och vägar och stadsplaneringsspel som har slagit otroligt bra, som gjort att vi bedömer att värdet av det är kanske 1,5 miljard kronor, och där äger vi då 38%, så det gör ju att Spiltan substans och tack vare det, framförallt det bolaget ökar. Men vi har bara bra bolag i portföljen för övrigt och fastighetsbolag, och vi har där Digilär och Coolstuff som gör tuffa prylar på nätet som är kul bolag, så vi har en spännande portfölj och som utvecklas bra då. Ni har dragit mycket åt det digitala hållet. Ja, det är ju tillväxt, va? Alltså, värde skapas ju av tillväxt. Så det är... Men Warren Buffett, han är ju inte åt det hållet alls. Ja, det kan man säga. Så om du ska följa din guru. Det är lite, så det stämmer ju. Det är ju alltid frågan. Det är en olydig elev. Ja, det är lite, och det var samma nu med Paradox, vår största framgång när man investerar. Jag begriper vi det här, förstår vi affärsidén, och det är klart att det var ju lite nervöst då, men det blev ju en stor succé. Men vi gillar entreprenören, vi insåg att branschen växer, och då fattar vi det beslutet. Så vi har några, vi har ett fastighetsbolag i Oskarshamn som heter Kuststaden som är ju mer stabilt, säkrare, så vi har några sådana här bolag, men alltså värde skapas ju av tillväxt, och då måste du ha tillväxt i branschen då. Och så kan man då nöja sig med lite mindre avkastning och köpa stabila bolag, så det kan ju vara en idé att vi gör några mer sådana. Om du skulle börja om idag som 20-åring, vilka sektorer skulle du satsa på inom företagande? Att investera i eller att starta företag i? Ja, jag tror att det här med att man tycker vad som är kul, va? Det är nog var en, och jag tycker ju jättekul att driva Spiltan och gillar det så att säga. Så det, men det visste jag ju inte om när jag startade. Det var ju inte målet när jag startade den här aktieklubben. Det var ju bara en kul grej, och sen har det blivit och har det växt fram att det har blivit en heltidssysselsättning. Så att det gäller nog alla. Liksom, och då, det tar ju lång tid, man pratar om 10 000 timmar, blir duktig på någonting, och och det föder ju den, det du brinner för och du tycker är kul, då får du nog framgång så småningom, även om det kan ta lång tid. Det är klart att Spiltan har ju tagit nu 20 år innan vi kan säga att vi har... Var kommer namnet ifrån, Spiltan? Ja, det var att den här kompisen jag har, han kommer från Vretstorp och jag kommer från Alingsås, så vi tyckte vi var bönder fast vi bodde i Stockholm, så vi hade en lantlig profil, så det var en slump också. Du Per, om jag säger motivation till dig, vad betyder det för dig? Ja, det är klart att man motiverar, och vad är det som gör att man är
trivs av. Det är vad man tycker är kul och det man jobbar med. Och i mitt fall så har jag ju alla mina pengar, när man ser ekonomiskt placerade i Spiltan och investmentbolaget. Och sen är det, tycker jag det är kul då att de är, det är mina gamla kompisar och man tar in alla aktieägare. Så det är ju jätteskoj nu när det har stigit i värde sista halvåret här, att folk blir glada och att man får med sig andra. Så det är väl en viktig drivkraft då, att man, och sen är det väl klart att man är, vi har väl lite sådär med medier och med böcker, när man får uppmärksamhet, det är klart att det är också kul när man får bli uppskattad och man lägger märke till det. Så det är väl också en motivationsfaktor för mig. Lycka. När är du som lyckligast? Ja, det är ju liksom det är nog det här med, som jag sa förut, som till och med Freud sa, var kärlek och arbete. Jag har ju då ett kul jobb och som jag gillar och som jag har inga planer på att sluta och inga planer på att gå på pension. Men sen har jag också en familj, jag har tre killar som också har lyckats. Så det är ju också ett otroligt viktigt beslut när du väljer din livspartner, så att säga. Och det har fungerat bra och trist med det. Va? Så det är väl de två faktorerna som det är ju också det här med, många tror att det är pengar. Men jag har ju läst någon sån där bok om lyckoforskning och konstaterat att liksom, när man vinner en miljon som många drömmer om, då stiger lyckan. Men sen efter ett år så är man tillbaka på samma lyckonivå. Så det gjorde ingenting. Jag brukar skämta om det och säga att man har för mycket pengar, då får du massor med problem och du ska ge pengar till, du blir bråk och mellan barn och annat. Så det är inte bra. Och för lite pengar är ju inte kul att gå till bankomaten och inte ha några pengar alls. Utan det bästa är att du ska ha lite mer pengar än dina grannar. Då bor du som bäst, va? Gäller det inte bo för på dyra adress? Ja, då gäller det välja var man bor givetvis då. Men just då, det var jag liksom, det budskap, det här med hur man blir miljonär, att man sparar, har en spararslant, att man kan, jag kan göra det, jag kan göra det. Och det är otroligt mycket saker jag skulle kunna göra som jag inte gör, va? Men och det är väl lite grann från min far då, att jag får ett sparsamhet av Västergötland, liksom, att det ska inte förhäva sig, och det lever jag efter då, att jag inte... Fick du visa för din far? Han gick bort för några år sedan. Fick du visa ditt bygge? Ja, det han la ju märke till det. Men så är det väl alltid då med den här äldre generationen, att de säger ju inte så bra på att säga det, så att säga. Men sen kanske han sa det till några av sina egna vänner. Så det kände jag, tror jag nog han uppskattade. Mm. Och han, klart, han har ju varit sett på mina bröder då, att de utvecklat bibelbolaget. Och klart, det är säkert en drivkraft också att man ska visa det för sina föräldrar, så att säga. Vänskap, Paro. Vad betyder det i ditt liv? Ja, man ser ju det här Linköpingsgänget då, som det är ju fantastiskt att det är fortfarande de jag lärde känna på studietiden som jag umgås med privat och som jag till viss del gör affärer med, de som aktierar i Spiltan. Så det har jag ju hållit kontakten med hela tiden. Vad är vänskap för dig? Är det lojalitet? Vad är det för parametrar som definierar det? Ja, det är väl många olika saker, men det är väl om man träffas och har kul ihop och kan vara lite förtrolig med ett antal personer. Men det är väl viktigt med just med familjen, alltså man är hustru och att man har, det är både kärlek och vänskap, så att säga. Och kärleken i ditt liv, den har hållit i sig länge? Ja, vi gifte oss då för snart 25 år sedan, så att säga. Så vi... Men vi var ju lite senare i starten, så att säga. Men det finns ju de som träffas när de går i gymnasiet, så att säga. Men det gjorde inte vi, utan vi har varit ute och snurrat lite på olika håll. Men hur håller man ihop ett kvarts sekel? För man ska hålla ihop företag, man ska hålla ihop familj. Det är många delar. Klart att det är många som blir, man får ju vara lite... inte vara för mycket, men jag har klart att när det gäller barn, då har ju min hustru säkert offrat sig mer än jag, så att säga. Men det gäller ju ge mer än man tar. Så att det gäller, och sen är det att ha en bra relation och ha tur då, att det fungerar. Det är väl också en faktor av tur, givetvis. Tack för allt som du har gett här. Tack så mycket. Alla kloka råd. Tack så mycket. All lycka till idag i framtiden. Tack. Spiltan.